Klara Svensson, imorgon gäller det. Hur är känslorna här efter invägningen? Jag tycker det är så skönt att det här så kallade upptrappningen är över. Jag vill bara liksom gå in i min bubbla nu. Så nu, det är skönt. Och det blir ganska lugnt här ändå. Ja, jag tycker jag förväntar mig lite mer action. Liksom jag vet inte. Hon känns liksom lite stiff. Så vi får se om hon värmer upp till imorgon. Hur värmer du upp till imorgon? Jag har ju plan, så nu är det bara att fylla på med energi och liksom ta det lugnt. Och sen imorgon vid 10 så gäller det. Boxningsmässigt, om vi ska prata lite om sporten också. Vad tror du liksom kommer att avgöra den här matchen? Vad har du för fördelar, vad har du för nackdelar, tvärtom? Vi är tränade för 10 ronder, vi har tränat flera månader. Så att fysiken har vi båda liksom, och vi väger lika mycket, lika långa. Så att det handlar om vem som är den bättre boxaren imorgon och vem som är smartast i ringen. Liksom. Ja, hur mycket taktiskt tror du det kommer att avgöra? Hur mycket styrka? Det är svårt att säga på förhand. Såklart, alla går in med en taktik, men det kan ju också förändras under matchen. Så att, jag är beredd på alla distanser, alla olika saker som kan hända. Så att, det är lugnt. Jag fokuserar på mig själv. Liksom, jag fokuserar på att göra en bra match. Liksom. Jag tror hon fokuserar mer på liksom, walk-ins och snack och hit och dit. Och det får stå för henne. Men som sagt, det jag är där för att göra det och underhålla publiken med superb internationell damboxning på högsta nivå. Slutligen, vad innebär det ändå att få den här uppmärksamheten för damboxningen? Jag tror framförallt att svensk proffsboxning är inte bara damboxning. Jag tycker det är härligt att folk inte ens liksom tycker det är märkligt att vi har huvudmatchen. Och det är, då har man kommit en lång väg, att det är bara liksom accepterat och inga problem med det. Så att för svensk proffsboxning är detta en otroligt viktig match. Liksom. Och jag hoppas att detta kan liksom dra igång hela intresset igen. Vems hemmaplan är det imorgon? Det är min hemmaplan. Ringen är min hemmaplan. Det lär hon märka.